Sinnhund! Vad fanns? Sinnhund, idiot! Ursäkta, men jag sa Sinnhund! För fel, varför hon hör inga? Har hon varit länge så här? Samma näsa. Samma öga. Och samma mun. Och samma vodda på hakan. Åker sig där vidare. Och jag med. Rasmus Trudson från Sibhult. Men kalufsen får du nog lägga om, förstår du. Lägg benen på högra sidan istället så blir du mer olik där. Du är inte lite full i fan du, August. Ja, men det är så. Knappe! Ängla säger inte i hälsefyren. Ja, det gör väl detsamma. Försök du bara. Nej, jag har en konjak. Funkar jag inte. Knack, knack, knack. Hon är inte inne, sa du sig. Gudskelov för det. Vad är hon? Tänker slå in dörren när du är hel? Du har ju inte sett Carl, vet jag. Vad tusan var du tunnhårig och så. Undra på det, ett sånt hälsike som jag har. Men det ska bli slut på det! Ja, det är rätt. Spotta upp det bara. Hon ska. Hon ska få veta vem hon stungit har. Tala om för mig. Vad lagar ni för någon mat till middag åt Cora? Bröd och hovor. Jaså, bröd och hovor. Vetebröd kanske? Saffransbröd? Franska bröd med ost på. Vad fasen nu då?